Välkommen Thomas till Människanscenen. Tack. Jag ska tala om din senaste bok, En vacker dag. Den handlar mycket om fåglar, så att jag tog faktiskt hjälp av en kamrat som är fågelskådare, för jag är inte alls fågelintresserad. Jag frågade honom, Ulf, har du läst Thomas Bannerhed? Och då sa han, nej, jag behöver inte läsa Thomas Bannerhed, det är du som behöver göra det. Och ja, det var så klockrent. Så att jag har läst din bok med oerhört stor förtjusning. Varför tror du att sådana som jag, som inte ägnar sig åt fåglar, älskar dina böcker? Ja, nästan du bett sig skickad att svara på kanske. Men ornitologerna är nog mest intresserade av ifall det som står där stämmer eller inte. Mm. Har jag upptäckt. Andra kanske kan fångas av texten för att den återger en sorts närvaro i även den alldagliga naturen som man kan känna igen sig i och som jag försöker förädla med ordens hjälp. Jag är ju ingen sån där som far iväg på larm för att kryssa rariteter, utan jag trivs bättre att gå ut till exempel på Lovön som den här boken utspelar sig 20 minuter och 100 år från stan som det står någonstans. Mm. I en ganska vardaglig natur men varierad. Det finns strandlandskap, djupa skogar och mycket åkrar och odling. Och så försöker jag liksom skärpa till mig och se vad som finns i en ganska alldaglig natur som jag tror många känner igen sig i. Skärpa sinnena, lägga undan telefonen, ta fram kikan och anteckningsboken. Och det var nog också det jag gick igång på när jag fick idén till boken, att avsätta en enda dag och se om det går att utvinna så många intryck och så många reflektioner under den dagen att det kan räcka till en bok. Mm. Kanske är det det som tilltalar de som inte är ornitologer. Uh-huh. Och så du börjar med att säga att det här med svårigheten med att använda orden. Du skriver någonstans så här, hur ska man ens kunna dela sina intryck från en sån dag med någon annan? Alltså, du försöker ju formulera det oformulerbara. Mm. För poängen i din bok, det är ju inte steglitsens olika färger, utan det är någonting annat. Mm. Vad tänker du om det själv, att försöka använda orden till att förmedla den här erfarenheten? Ja, kanske därför en del säger att det finns något andligt i den. Jag vet inte, det är ju ett stort ord att tänka på. Men för mig är det ju de verktygen jag har att gå ut och möta fåglarna och blommorna och träden och ta hjälp av språket och helt enkelt försöka fästa på papper exakt det jag upplever. Jag är ganska dålig på att snacka, men skriva har blivit min... Så att om jag skulle berätta om den här dagen eller ett möte ute på Lovön när jag kommer hem så skulle det falla platt. Mm. Men att i skrift på ett mer koncentrerat och nyanserat sätt återger. Det är väl helt enkelt min metod. Även om man kan känna när jag är där att oj, det här som fiskljusarna har gjort framför mina ögon den senaste kvarten. Det känner jag så starkt inför att det är svårt att formulera det även i skrift kanske. Man kan ju inte ha utropstecken efter alla meningar. Nej. Och det får inte vara för mycket excesser heller, för då tröttar man läsaren. Det gäller att hitta en balans. Mm. Men helt enkelt mitt sätt. Jag blir också lite rastlös om jag bara går och tittar och lyssnar i största allmänhet. Jag behöver språksätta i stunden det jag ser och hör och känner. Mm. Inte minst det jag känner. Mm, just det. Om det bara hade varit iakttagelse kanske det hade blivit lite för mycket fackbok. Ja. Men jag försöker att ta med även annat som kommer till mig i mötet med till exempel fåglar. Mm. Tyvärr kan jag såg det själv när jag bläddrade i boken nu, att jag kan ju framstå som lite misantropisk
För att de få människor jag möter under den här dagen verkar jag inte ha något större utbyte av. Och det skäms jag lite för. Jag ogillar inte människor generellt, alltså. Men, men i den stunden där ute så kände jag mig lite störd av speciellt de här terrängcyklisterna som höll på att köra ihjäl mig och av vattenskoteråkarna som trotsade båtförbudet för att fåglarna häckade på våren där. Därav det misantropiska draget som jag annars vill svära mig fri från. Du använde ordet andlighet förut och du får ganska mycket efterfrågningar att prata i kyrkor och den här typen av sammanhang. Så att någonting finns det ju som uppenbarligen väcker något intresse åt den andliga sfären, även om du använder ett annat språkbruk. Jag råkar ha en bok i min... Fåglarna är ju nära himlen också. Ja, precis. Jag råkar ha en bok i min hylla som heter Lyssna till fågelns sång. Och det är en samling sentenser från olika religiösa mystiker runt om i världen. Oj, oj, oj. Den där känner jag till. Jag tyckte det var ganska häftigt. Lyssna till fågelns sång. För det är just det du gör. Här finns en inledning till boken. Så finns det en distinktion mellan teologi, som författaren menar då är läran om Gud eller digdom eller transcendenta, och mystik, som handlar om upplevelsen av. Och det du förmedlar i dina böcker, som jag tror slår an hos många människor, det är just detta att det är en upplevelse av någonting som är djupare. Men definitionen i boken här också på mystik, det är att det inte bara är någonting som slår an mot något djupare och man anar något större, utan det är ett kriterium till som jag vill testa på dig här nu. Och det är till den grad att det förvandlar mig. Förvandlar naturen dig när du är ute och ägnar liksom en 24 timmar åt att titta på fåglar? Vad händer i dig då? Ja, den förvandlar mig nog i så måtto att jag upplever att jag slipper mig själv. Och det är en väldig befrielse om ett annat. Många går ut i naturen och har förstått för att hitta sig själv. Och det har jag gett upp för länge sedan, men om det kan bidra till att man slipper sig själv, så är det mycket vunnet. Hemma i stan så är det mycket att förhålla sig till i vardagen. Och vad andra ska tycka och vilka räkningar som är för dyra och så. Allt det där släpper när jag kommer ut. Så att i den meningen blir jag lite förvandlad eller kanske förtrollad. Att jag slukas upp av ögonblicket. Ibland kan jag tillämpa en metod som jag har kallat förstubbning ibland. Man sätter sig på en stubbe en halvtimme och ser vad som kommer till en. Att möta en rödhake på det sättet istället för att jaga efter den. Som objekt så kan man försöka möta den lite mer som subjekt om man ska vara högtidlig. Och i den strävan så kan jag nog känna att jag också själv förvandlas och... Ja, jag blir mindre prestationsinriktad och kanske lite mer ödmjuk inför livets gåvor och gåtor. En sorts förvandling i det lilla. Du är ändå hyfsat, du var i 30-årsåldern eller så när du började liksom mer intensivt att ägna dig åt detta. Ja. Skulle du varit en annan person idag om du inte hade gjort det? Om jag inte hade börjat intressera mig för naturen och fåglar? Ja, det skulle jag säga. Så, och jag skulle nog också ha varit en annan person om jag hade haft det med mig från början. Då kan det till och med vara så illa att jag inte hade blivit författare. För att det var nämligen så att när jag skulle skriva min första bok, Korparna, som kom för 10 år sedan, så tröt fantasin alldeles. Och det var då jag fick den idén att pojken Claes kanske skulle ha ett nästan maniskt fågelintresse. Och då var det så att jag själv inte visste någonting om fåglar. Jag hade vuxit upp i ett fågelparadis som jag var blind för och döv för. Så att det fanns ju i mitt liksom undermedvetna, om inte annat, att man kunde leva bland fåglarna och vara en del av deras liv. Och då blev jag intresserad på riktigt för att kunna skriva den där boken. Så att mitt fågelintresse väcktes genom att jag skrev en bok. Jag tänker att det var lite omvänt.
Och det har jag ju sen tagit med mig, så att tack vare den där boken så har jag ju nu ett genuint fågelintresse som berikar mitt liv. Det råkar också vara så att jag känner mig befryndad med på något sätt liksom det språket som omger hela fågelvärlden på något sätt. Jag dras till termer och gamla vackra ord och artnamn och sånt. Mm. På ett annat sätt än jag skulle kunna dras till språket till exempel i datorvärlden. Så det är ju tur man inte blev intresserad av det istället. Och hade jag haft fågelintresset från början, då hade jag varit mycket bättre i fält på att bestämma läten och så. Det har jag fortfarande svårt för. Det tror jag är mycket lättare om man börjar som barn. Mm. Men jag hade inte då, tror jag, haft den här pojkaktiga storögdheten som jag faktiskt känner att jag har fast jag är över 50. Och den är väldigt fruktbar när det gäller att skriva. Mm. Mm. Annars hade jag varit för mycket ornitolog. Ja, just det. Och bara kollat så att det stämde allting. Mm. Den här boken, den har du strukturerat som en dag. Det är en vacker dag och den börjar väldigt tidigt på morgonen. Ja, för tidigt. Lite för tidigt för mig i alla fall. Ja. Och finns det någon djupare symbolik i att det är en dag eller en vacker dag? Ja, det kan man ju säga att det gör. Mina romaner har ofta spänt över ett år. Då är det årstiderna, sådd och skörd och så, som har påverkat. När det gäller den här boken så är det kanske lite grann solens gång som leder mig längs min vandring. Ön är rund och man har närheten till Mälaren överallt. Och när jag började vid 3:30 där så såg jag solen gå upp i nordost. Och när jag kom tillbaka till samma plats i solnedgången så gick den ner i nordväst. Och det beskrev då en exakt bana över himlavalvet på 270 grader blir det väl. Eftersom det var nästan framme på sommaren. Så att det var det liksom att det blir en fin disposition. Sen är det ju också det att jag tilltalade så starkt av den här begränsningen. Jag kände en frihet inom den ramen som jag tror att kanske vissa poeter kan känna när de har bestämt sig för att använda ett visst versmått eller så. Mm. Paradoxalt nog så leder det till att man kan känna att man kan göra nästan vad som helst inom det. Och jag tror att det var det som gjorde också att jag tillät mig att sväva iväg och flumma ut i gamla minnen om min farmor eller betraktelser över någon konstnär jag gillar. Mm. Det hade jag kanske inte gjort om det inte hade varit för att det var den här enda dagen. Mm. Hade jag sagt jag åker ut under ett år och tar best off, så kanske det hade blivit bara de här fågeliakttagelserna och det hade blivit en fattigare bok, tycker jag. Jag fastnade också för titeln En vacker dag, som man kan ju också läsa som en vacker dag, så händer någonting. Mm. Du pratar om förstubbning, där du sitter och låter saker hända med dig istället för att du söker upp. Mm. Vi använder ju begreppet en vacker dag, då händer någonting positivt, utan vår förskyllan. Mm. Vi säger aldrig en vacker dag så kommer det ett kärnvapenkrig, utan en vacker dag så händer någonting positivt. Mm. Så och här. Så och här, ja. Och det är ju någon sorts förtröstan, förväntan, det är sånt väldigt positivt i det. Mm. Och också det tror jag att jag känner mig som en gäst, verkligen. Den börjar ju med att jag ser ett rådjur. Första meningen tror jag är ett rådjur där ute. Vilket du beskriver också en relation mellan liksom jaget och naturen. Jag är på besök och ska se vad den här vackra dagen kan göra med mig som gäst och besökare hos djuren och växterna. Det var liksom själva ansatsen. Mm. Du är ju en urban person, uppvuxen på landet. Ja, i ett fågelparadis, som sagt. Ja. Du har skrivit ett avsnitt som relaterar till din pappa och hans natur. Jag tänkte att du skulle få
höra lite. Då är det så att mina armar har blivit kortare det senaste året, märker jag, så jag får fuska lite här. Då står det så här. 08:54. Gullvivorna lockar och drar där de står i gräset under asparna med sina sammetsludna, mjukbuckliga blad. Var och en med 8 nickande blomsolar som en knippa högst upp på den fjuniga stängeln. Kanske är det deras lågmäldhet som gör det. Att de inte prålar och håller på. Står blyga med böjda nackar men lyser strålande skimmergula för den som tar sig tid att se. Gökblomma, oxlägg och himlanyckel har de också fått heta. Och kattstövlar för de uppblåsta fodrens skull. Vad tänkte du, far, om gullvivorna i beteshagen? Om lärkan och staren och alla sångare om våren? Säkert mycket mer än vad jag förstod. Du var ju jämt ute på åkrarna och bland djuren. Hörde och såg nog allt. Visste vad det betydde om den första ärlan gick i plogfåran eller stod på taket. Om vipan la äggen högt eller lågt. Varför pratade vi aldrig om det? För att vi spelade lantbrukaren och läshuvudet i en pjäs utan slut. Och nästan utan repliker. Mm. Vad tänker du om det idag? Är det så att vad tror du att din far upplevde, han samma saker som du upplever i naturen nu som vuxen? Eller såg han naturen som en industrin som skulle brukas? Ja, nej, inte så tror jag. Men däremot är det intressant att du frågar. Jag har tänkt på det när det gäller alla mina gamla släktingar som växte upp på Bonvishan i Småland. Att de hade ju en annan kunskap. Ett annat förhållande till naturen, så att säga, självfallet. De visste vad blommorna hette. Och de hade en sorts relation till sånglärkan och till staren och till taltrasten. Till tofsvipan och till storspoven som hörde den här myrmarken till. Och det tror jag betydde mycket för dem. Jag har sett en del av dem skrev små dikter och fick införda i tidningen och så. Det betydde någonting för dem på ett sätt som har gått förlorat mycket idag däremot. Alltså när vi bor i städerna och tittar in i våra skärmar. Det finns ett nu och starka upplevelser även i en skärm. Men dofter och vindar och sånt går förlorade i skärmarna. Mm. Så att det här vardagsförhållandet till naturen tror jag är en stor förlust att det har försvunnit för de allra flesta av oss. Mm. Sen för min del så har ju skrivandet, och inte minst av den här boken, blivit tror jag ett sätt att återerövra min egen uppväxt. Eftersom jag nu blev ordbrukare och inte jordbrukare så har jag liksom kunnat... Ja, återskapa det jag gick miste om eftersom jag var blind och döv för fåglarna och naturen som ung. Och då gör jag det liksom desto mer på något sätt för att verkligen kompensera. Mm. Så för mig har det blivit ett yrke att försöka språksätta naturen. Medan de som växte upp och som levde med jordbruket så var det ju en del av deras... vardagsrum. Mm. Ungefär som en stadsunge som växer upp och går runt på trottoarerna. Mm. Men jag tror artkunskapen har gått förlorad och det är en ganska allvarlig sak faktiskt. Mm. Att vi inte längre vet vad växter och djur heter och då blir det också svårare att älska dem. Mm. Som Kerstin Ekman brukar säga. Just det. Tiden går fort när man har roligt. Jag ska bara avsluta med att anknyta till den här boken igen. Står på baksidan så här. Mästarens ord är inte till för att förstås utan för att avlyssnas. Som man lyssnar till vinden i trädet.
till flodens brus, till fågens sång. Mm. Då kommer de att väcka något i hjärtat som är bortom all kunskap. Mm. Tack för att du hjälper oss att förstå naturens mystik, Thomas. Mm. Tack för att jag fick komma.